45 sekunder. Klart för start, lopp 8. Klart. Ett. Två. Kör. Och starten har gått i det åttonde loppet. Ensam på start. Två Global Enjoy. Två Global Enjoy, andra fyra So Far Away, Ås 7 Nugget Zone. Där finns tre Achilles Face, sedan fem Winner Brodde. Inne i den första svängen nummer två Global Enjoy i ledningen. Två Global Enjoy galopp längre ner för 7 Nugget Zone. Ur den första svängen två Global Enjoy kommer till 500 meter, kilometer den 15,5. Här kommer fram i andra spår 3 Achilles Face. 3 Achilles Face som nu återfinns i ledningen. Tredje, 4 So Far Away Ås. Först i andra spår en bit ner. 5 Winner Brodde. Fjärde invändigt för 6 Vasco de Gama. Andra utvändigt just nu för nummer 13 Special Major. Tredje utvändigt 10 Mr. Perfection. På innen finns 8 Pastor Power, fjärde utvändigt för 9 Lorenzo Buco. Sist i fältet 12 Baron Gift. Vi har varvat på 15,6. För nummer 3 Achilles Face som leder med dryga varvet till mål. 5 Winner Brodde utvändigt, ryggledaren 2 Global Enjoy, andra utvändigt 13 Special Major. 3 på innen, 4 So Far Away Ås, tredje ytter 10 Mr. Perfection. Sedan 6 Vasco de Gama, 9 Lorenzo Buco. På innen 8 Pastor Power strax ut på långsidan. 3 Achilles Face i täten. 3 Achilles Face, 5 Winner Brodde utvändigt. Försöker tredje spår långt ner från 9 Lorenzo Buco. 1500 meter på kilometer den 14,6. För nummer 3 Achilles Face som leder in i slutsvängen. Har i ryggen 2 Global Enjoy. Först utvändigt nummer 5 Winner Brodde. Ut ett spår där bakom nummer 4 So Far Away Ås bakifrån försöker de, men är långt fram till 3 Achilles Face som leder. 3 Achilles Face före 2 Global Enjoy försök via spåren från nummer 4 So Far Away Ås. Inför upplopp 3 Achilles Face utmanas i andra spåren nummer 2 Global Enjoy. Här kommer nummer 4 So Far Away Ås. 2 Global Enjoy med grepp just nu. 4 So Far Away Ås närmar sig den sista biten med grepp för 2 Global Enjoy.
Resultat ifrån lopp 8. Här segrar nummer 2 Global Enjoy och Stefan Persson. Tvåa blev nummer 4 So Far Away Oz och Marcus Wallmiller. Och trea nummer 5 Winner Brodde, Peter Untersteiner. Ordnings föll alltså 2-4-5. Global Enjoy som är uppförd av Global Farm AB i Nacka Strand. Det är Invexpo AB och Boris L. Konsult AB som äger. Johan Untersteiner tränare i sulkin, Stefan Persson. Prisutdelaren, en glad person som heter Alex. Välkommen till Åby. Tack så mycket. Fantastiskt kul att vara här. Vad tyckte du om det här loppet? Ja, det var bra. Även om inte hästen som jag hade bettat på vann. Men jag skulle vilja sända ut ett varmt och tacksamt tack till dig för att du fick mig hit. Och tog med mig mina goda kompisar här. Och nu kommer det en god kusk här. Vad heter han? Adressen. Ja, det är Stefan Persson. Mycket tydligt. Ja, jag har träffat din kompis på Sprintermästargolfen. Ja. Ja, du ska ge en pris också, Alex. Så är det. Det överlämnar vi. Tack så bra. Tack, tack. Grattis. Tack så bra. 21 starter. Ingen seger. 6 andra pris. Ja, men han har ju varit ute i ganska tuffa gäng hela året. Ju. Och jag har haft lite otur också några gånger. Sist jag körde han så blev han fast med mycket krafter kvar. Och han har haft lite stolpe ut helt enkelt, men nu var det hans tur då. Hur kom det sig att det blev stolpe in då? Han fick ett bra lopp, men han gick ju väldigt bra också. Han, som sagt, han hade jättefin form och avgjorde ju enkelt. Så att, ja, han behöver inte be om ursäkt för sig. Är du i zonen nu? Nej, men den kusk som kör bra hästar är alltid i zonen. Så... Ja, fast du har även sagt att det blev bra, vi hade lite ditten och datt. Det känns som du gör rätt val idag. Ja, just idag så har vi inte gjort några stora misstag och så har jag haft bra hästar. Då brukar det gå bra. Grattis! Tack så bra. Stefan Persson för tredje gången ikväll, han vinner med Global Enjoy. Bra. Var det bra snack?